Nu är jag här. Min första dag och mitt första steg in i mitt helt nya liv. Kolla på dem. Vissa av dem kommer bli de nya marsianerna. Det är vad man blir om man kommer in på Mars. Men för att ens ha en chans måste man vara helt overkligt talangfull. Nästan som man var från en annan planet. Hur ska det gå för Penny på Mars? Följ henne här på SVT Barn.